Anders Sporring, vem är du? Jag är en kille som har varit utnämnd till eldsjäl i första, när vi startade upp det här med Digidel. Jag var en av de tre första eldsjälarna. Och jag har engagerat mig mycket i Digidel. Nu under förra året här så gjorde jag en volontärinsats på Märsta bibliotek. Med kurser för de som behövde det i Facebook och sociala medier. Jag hade också tre föreläsningar under hösten. Och det ledde så småningom fram till att nu är jag anställd på Märsta bibliotek för att jobba just med det här. Så vad är det du gör nu på Märsta bibliotek? Jag håller på att bygga upp den här verksamheten kring just Digidel och öka kunskapen hos bibliotekarierna där. Jag håller på med en utbildningsserie på samtliga bibliotekarier för att de ska lära sig använda plattor, smarta telefoner. För att kunna hjälpa våra kunder, det vill säga medborgarna i Sigtuna kommun. Och jag ser det som en stor möjlighet för biblioteken att vara i förgrunden även på det här området. Men när du kommer in här nu i biblioteket med ett par nya och fräscha ögon, vad är det som främst slår dig? Ja, det finns ju mycket som slår mig. Mycket som fungerar bra, men det finns en del saker som jag har sett redan nu efter 3 veckor att man skulle kunna förbättra. Även när det gäller vanliga biblioteksrutiner. Men det är ju inte min huvuduppgift, men min chef har sagt att hon vill gärna veta vad jag tycker och tänker. Så att vi får se vad det leder fram till. Så småningom så blir det ett heltidsjobb förhoppningsvis som jag fortsätter med. Och det är ju spännande att du börjar som eldsjäl i Digidel. Mm. Vad gör man egentligen för att bli en eldsjäl i Digidel? Jag hade väldigt mycket idéer på vad jag skulle göra. Jag hade ett projekt på gång i Tensta där jag skulle hjälpa invandrarkvinnor att komma igång med internet. Det föll på grund av att den gruppen kvinnor, de föll av en efter en innan vi ens hann starta tyvärr. Men det var mycket det som gjorde att jag varit invald. Och jag varit tillfrågad av en tidigare kollega som jag hade när jag jobbade på Sandvik. Som var pakistanier. Att om hon tyckte att jag hade sån tålamod, som hon uttryckte det. Att lära henne och hjälpa henne med just datorer och så på jobbet. Att hon gärna skulle vilja se mig som en ledare för den gruppen. Och det var därför. Så tålamod är en bra egenskap? Tålamod är en bra egenskap, det tror jag mycket på. Men också kontinuitet i det man gör. Att man ska ha man kan inte ge upp för att det kommer 2 stycken. Man måste fortsätta. Och det har ju alla typer av sådana här verksamheter visat. Om man tittar på barnböcker och så vidare också. När man börjar med att läsa barnböcker på biblioteken, sagostunder. Det var inte många barn som kom i början. Men man fortsätter och fortsätter och till slut så är det jättestora grupper. Det kan vara 20-30 ungar som sitter och lyssnar. Jättevälkommen och lycka till med nya jobbet. Tack så mycket.